Julbord med familjen eller företaget. Välkommen till Kroks värdshus i Skara. Äkta gräddglass från Falköpings mejeri. Like I'm stuck in some kind of comedy show. Shit happens. If I'm walking down. Behöver du progressiva glasögon? Köp nu så ingår ett par progressiva reservglasögon värde 2690 hos Synoptik. Hej våra små älsklingar. Hoppas ni har det riktigt kul hos mormor och morfar. Pappa och jag har det bra, men vi längtar efter er förstås. Hela tiden. Här är Sveriges populäraste matlagningsost. Men nu finns den inte mer. Ungefär så här gick det till. Borta. Fast den goda osten finns faktiskt kvar, men med ett nytt utseende. Alltså, Gratella heter nu Arlaköket driven ost. Ungdomens källa. Delta i tävlingen på webben och vinn däck för 100 år. Меня зовут Мерим, я работаю по гендерному проекту. Меня зовут Ильяс, я работаю с ней, коллега. Я хочу убеждать людей, если будет равноправие в Кыргызстане, то наша жизнь изменится к лучшему. Равноправие между мужчиной и женщиной – это равные права. Я согласен с ней. Тура. Тура. Опять надо рвать. Тура. Chili-serien från OBH Nordica. Designing good life. Nu är det höstrea hos Cubus. Vi säljer ut en mängd höstvaror med 30-50% rabatt. Höstrean är hos Cubus. Nyhet för dig som har boxepaketet. Tvillingkortet ger dig samma utbud som boxepaketet, fast det halva priset. Så det är så. Världens medlemsveckor i butiker och stormarknader. Köp 2 påsar snacks från Estrella för bara 30 kronor. Eller färsk norsk laxfilé från Lerøy för bara 79,90 kilot. Eller köp 3 paket av Coops eget tvättmedel för 45 kronor tillsammans. Så välkommen in! Över 3 miljoner människor blev hemlösa efter jordbävningen i Pakistan. TV4 och Röda Korset samarbetar nu i en insamling till förmån för de som drabbats. Vill du hjälpa jordbävningens offer så ska du ringa in din gåva på något av de nummer som visas i bild just nu. Det går även bra att gå in på text-tv, sidan 644, eller på tv4.se. Sen måndagen den 7 november så kommer vi som ett led i detta att hålla en insamlingskväll. Ett studioprogram med speciellt inbjudna gäster och med direktrapportering från det drabbade Pakistan. 7 november klockan 9 på kvällen. Här och nu ser vi kvällens första film i Movie Night.